Här har vi dem, några av dem som samlas varje år. Har en träff som kallas Tall Ship Race och världshaven som dansgolv. Omoderna som vinden och onödiga som glädjen. Men när en sån här syn försvinner i horisonten fylls man med vemod och saknar ord. Så mycket kraft och dynamik som flammat upp och falnat. Tusentals fartyg som försvunnit och ibland hela fartygsfamiljer som utplånats. Som den här, den största i familjen Roslagsskutor, vedjakten. En gång ett kärt inslag på Stockholms vatten och här vid Strandvägen. I hundratal ombesörjde de transporten till och från skärgården. Så försvann också de och den sista av dem, Sofia av Länna, sänktes gisten och ryggbruten 1947. En sista länk i segelfartygens utvecklingskedja har obemärkt gått i graven. Och minnena av vedjakters form och skönhet försvann med decennierna som gick. Tills en drömmare tänkte högt. Drömmaren heter Björn Lindroth, en skärgårdens konstnär, uppvuxen under krigsåren då bensinbristen återgav heder åt seglingens ädla konst. Det var i skärgården, på sin arbetsplats, som han drömde. Tills han en vacker dag delade med sig av sin vision. Och det var på en bilfärd upp till Börje Andersson för att titta på något bygge som jag höll på med då. Einar var alltså ny i det här sammanhanget. Då sa jag då till Einar så här, ska vi inte bygga en vedjakt? Och jag tror han var tyst i 5 minuter. Jag trodde han hade somnat eller tyckte det var fruktansvärt konstigt. Han var drabbad. Jag trodde inte att han menade allvar, men det gjorde han. Och jag hade just gått i pension då och jag tänkte till i hela 5 minuter. Och tyckte att det var en fantastisk utmaning på något sätt. Helt omöjlig. Det var tillräckligt omöjlig för att vara intressant. Jag sa, ja, vi kan väl börja prata om det. Så får vi se vad det kan bli. Och då visste jag också att Börje Andersson hade uttryckt en hemlig önskan att få bygga en vedjakt. Och det visste Björn också. Så han var redan lite förberedd på detta. Ja, jag blev väldigt intresserad förstås. Det blev jag såklart. Men det var ju, ja, det är spännande och sådär. Så att, ja, ett stort jobb var det ju liksom. Alltså, Ja, du har aldrig byggt någonting likadant? Nej, alltså jag har piggare byggt, men de är betydligt mindre. Den här var 20 meter i alla fall. De andra, de var ju bara 12 meter så att säga. Då, 1985, var Björn visionären, Einar fartygskonstruktör i 3:e generationen och Börje Roslagens främste båtbyggare som de 3 musketörerna, sammansvurna av sitt än så länge hemliga uppdrag. Och deras hemliga uppdrag, en vedjakt, vad var det egentligen som var så märkligt med en vedjakt? Här är en del av svaret. Det var för detta vedjakterna byggdes. Veden var stockholmarnas främsta värmekälla. En annan del av svaret. Vedjakterna var speciellt utformade för sin arbetsmiljö. De måste till exempel vara extremt grundgående för att kunna komma åt sin last på de tusentals småöarna i Stockholms skärgård. De ofta höga och skogsklädda öarna läade dessutom för havsvindarna och för att fånga de svagaste vindresterna och få fart på ibland spegelblanka vatten måste vedjakterna också ha en mycket hög rigg.
Sofia Linnea, skulle bli 20 meter lång och masten nästan 30. Längd 20 meter, masthöjd nästan 30 och en kölstock på bara några decimeters djup var för de flesta en ekvation som helt enkelt inte gick ihop. Men för skeppare Grönros och matros Bergstedt var det lugnt. Men det var det inte för Einar Tellander. Innan det var någon idé att dra ett enda streck måste man planera för att klara ekonomin. Ja, det var ju det som var den största utmaningen. Vi hade ju inte ett öre att börja med. Och vi samlades några stycken entusiaster och diskuterade om det överhuvudtaget fanns möjligheter. Och vi kom på idén, det var väl återigen Björn som gav ett erbjudande att han skulle göra en litografi föreställande en vedjakt. Och den litografin skulle vi utforma som en aktie. Och en sån aktie skulle kosta 5 000 kronor. Och om vi sålde 200 sådana så skulle vi få ihop 1 miljon. Och vi bestämde att vi försöker detta. Så vi startade rederiaktiebolaget Sofia Linnea. Från en ekonomisk plan till att få fram den beräknade summan var ett stort steg. Helt oväntat kom hjälpen från en affärsman i en av Stockholms förorter, Sigurd Johansson. Där stod det att man kunde köpa aktier. Jag köpte en aktie. Det var på första etappen. Sigge, i vanliga fall handlar du med som här entrecote för 47 kronor. Och nu ska du samla in väldigt mycket pengar. Hur mycket fick du ihop slutligen? Jag fick ihop... jag fick ihop då 1,6 miljoner. Det var med andra ord dags att börja rita. Jag började rita 1985 och vi gjorde ett muntligt avtal med Börje Andersson och han började skaffa virke. Han gick ut i skogen och skaffade allt virket på rot och började transportera hem och så. Börje, när en båtbyggare går i skogen, vad är det han tittar efter i träna? Ja, det beror på vad man ska ha det till. Ska man ha det till kör till exempel, då vill man ju ha rätt långa, fina stammar. Men ska man ha till spant och sånt, då vill man ju ha lite krokigt och lite knän och sånt. Då vill man ju ha stora grenar på så man kan få vinkel 90 grader som man säger så. Va? På vårvintern när tibasten blommar och sprider sin starka vällukt, då brukar Anderssons skaffa hem sitt virkesförråd. Men Börjes hustru har knappast tid att ägna sig åt blommor. Birgit, Biggan kallad, gör stor del av båtbygget. För att få fram de 50 kubik som hamnar i skrovet måste de fälla 350. Birgit, att vara båtbyggarhustru med Andersson i efternamn är förstås ett väldigt grymt öde. Ja, det är det. Och man har drömt om baler och vackra kläder så då... Nej, jag skojar. Är inte det ganska tungt då? Jo, men det ger bra muskler och kondition. Det är värdefullt också. Med ett laddat förråd av virke och ekonomin under kontroll börjar bygget skjuta fart. Kölen sträcks och reses i Anderssons verkstad. Vid tunga moment tar man hjälp av medlemmarna i den nybildade intresseföreningen Sofia Linnea. En riktig båtbyggare måste, som Einar säger, vara både hantverkare och konstnär. Kölstocken är laskad mot en upp- och nervänd stam med gren, akterstäven, framtagen ur en 800 kilo tung ekstock. Gråtbordet, fjärde bordet nerifrån, hugget ut ur en vridvuxen stam för att klara av den nästan rätvinkliga övergången från akterstäven till akterspegelns utsvällning. Akterspegeln liksom stävarna och spanten är av ek.
När bordläggningen är klar impregneras den 12 gånger under 6 veckor med en blandning av tjära, rå linolja och terpentin, Roslagsfernissa. Så var det dags för spanten, skrovets revben, som hjälper till att hålla emot trycket av vattnet och riggens dragning. Börje och Biggan bygger som man gjorde förr. Inga limmade spant här inte. De bilas fram ur krokväxta ekgrenar, passas som lott och bultas. Sen naglas de fast vid bordläggningen med genomgående naglar av ene. Att knyta ihop akten är ett särskilt konststycke. Här ska visserligen inte passas in någon motor, men påfrestningarna är stora ändå. När spanten är på plats förstärks kölen ytterligare med kölsvinet. Halvtannat dussin man går åt för att ta ut det passformade och förborrade timret. Så är det helt om, upp med det och in i skrovet. Kommer hålen att passa in på bultarna? Ta med tusan, hur bar Börje sig åt? Frågar någon. Generat muttrar han. Jag prova igår. Så var det garneringen som ger fartyget extra stadga och styrhet. Samtidigt skyddar den bordläggning och spant mot fallande last till exempel. En vedhög? Nej. Av de här krokarna får Sofia sina knän som ytterligare förstärker skrovet och håller däcksbalkarna i rätt läge. Nu har det visst hunnit bli vår. Einar sitter uppflugen på en brädhög och berättar om vad som ska hända den närmaste tiden. Det är nog bäst att Börje hör på ordentligt. Samtidigt som Sofia Linnea byggs i Roslagen håller ålänningarna på med ett liknande bygge utanför Mariehamn. Tvåmastade Östersjöskonaren Albanus och vedjakten Sofia Linnea är båda bevis för ett nyvaknat intresse för de stora segelfartygen. Genom renoveringar och nybyggnationer hålls så marinhistorien levande. Trots att Albanus är helt byggd i furu ser man på de grovt tillyxade spanten att fartyget är starkt nog för att klara Östersjöns stormar. Men till skillnad från Sofia Linnea förses Albanus med motor. Tillbaka till Sofia Linnea. Här ska masten passas in i mastskon av ek. Och spanten som sticker upp ska passas in i den traditionellt 60 cm höga relingen. Salongskajutan, som än så länge sticker upp ur lastrummet, byggdes där den står, av Biggan. Hon var den enda som fick plats där förresten. Varför i all världen har Börje släpat hem det här gamla skräpet, undrar några. Jo, det var förebilden för denna sköna skapelse. Pallkransen har fått följa med för att återanvändas. Så äntligen, efter 29 månader, står Sofia Linnea färdig att lämna verkstaden. Där ute ska salongskajutan lyftas på plats. I verkstaden var det ju för lågt i tak. Ja, det är en helt otrolig känsla. Kan du se henne framför dig med segel och i Mälaren eller? Jo då, det gjorde jag nog redan innan det fanns någonting. Det var en idé. Va? När kom du på själva idén? Ja, jag har haft den där idén länge. Att man borde få se en vedjakt i sitt liv. För det är ju den största karaktärsbåten i den här trakten. Stockholm och Stockholms skärgård. Alla är borta.
Nu ska hon ut, bli född. Förlossningen blir knepig. Verkstadsporten är alldeles för trång. Börje fick göra en vägginfattning som gör det möjligt att öppna gaveln som en dörr. Ändå är det trångt. Marginalen som trailern har i sidled är bara 5 centimeter. Och ställas i nord-sydlig riktning på den grusplanen där. Efter det, och då säger vi det att Så är hon då äntligen på väg. Som vanligt är projektet Ciceron Einar Tillander redan långt före i handlingarna. efter det så ska vi lyfta. Vi har en kajuta. Kajutans övre del står nere i aktarummet. Som konstruktör, vad säger du om bygget? Är hon som du har ritat henne? Ja, hon blir som jag har ritat henne och hon blir mycket nära förebilden Greta Linnéa. Och hon blir autentisk så långt som det är möjligt. Vi har ju lite hänsyn att ta till Sjöfartsinspektionens krav. Och det är mer detaljer det rör sig om. Men byggnadstekniskt är hon byggd precis som man gjorde ända bort på 1400-talet kan man hitta konstruktionsdetaljer som är precis likadana här. Grusplanen framför verkstaden sluttar så mycket att när fören rullar i utförslut slår akten i taket. Så man får bygga upp en hög räls för att Sofia Linnéa ska komma ut vågrätt. Einar skyndar sig fram för att se om Sofia Linnéa är helt ute. Jo, men visst. En sista koll och hennes lyckliga födelse kan förkunnas. Nå, vad tycks? För första gången på lite avstånd. Så kom den svenska högsommaren när den är som bäst. Sofia Linnéa står i solgasset och sommaren lång ska hon målas, förvissas och käras. Allt annat fat går åt. Virket suger åt sig och blir härdigt mot röta och slitage. Ett par månader senare, färdig för transport ner till sjön och sjösättningen. Vid Östanå färgläge, 2 kilometer därifrån, förstärks stranden där Sofia Linnéa ska i sjön. Den bottenlösa dyn prepareras med lassvis av grov makadam och kraftiga mattor för att sjösättningen ska bli bekymmersfri, tror man. Medan Börje sopar undan de sista spåren av 2 års storverk för Sofia Linnéa ner till Stockholmsvägen. Försiktigt nosar sig Leifs gamla Ford ut på asfaltvägen mot Östanå färjeläge där den festliga sjösättningen ska gå av stapeln. Två kilometer och 3 svåra 90 graders kurvor återstår. Det är bra tokigt,
suckar Börje Andersson, att strandtomterna har blivit så ruskigt dyra att en båtbyggare inte har råd att bygga båt vid sjön utan måste hålla till flera kilometer uppåt land. Björn, sjömän kallar sina båtar för hon ibland. Något levande väsen vill man få det till. Vad är en båt för dig? Ja, det är både hon och han. En arbetsbåt till exempel i stål, det är en han. De heter ju också oftast. Eller också är det redlig eller duktig eller sådär. Men en seglande båt är ju en hon. Det är ju kvinnorna. Det är ju något... Ja, det är något ljuvligt med en seglande båt. För en man. Jag vet inte vad kvinnorna säger egentligen. Så är Sofia Linnea äntligen framme vid stranden. Om några timmar ska hon i sjön. Sjösättningen lockar närmare 3000 åskådare. Trots att Sofia Linnea ska i sjön om någon timme så arbetas det alltjämt på hennes utrustning. För det är en gång så med ett fartyg att arbete på det aldrig tar slut. Hur nytt och oanvänt det än är. Man måste titta flera gånger på det för att förstå hur praktfullt det är. Jag minns från min barndom hur vedjakter låg vid Strandvägen i Stockholm. Men jag har faktiskt glömt att de var så storslagna byggen. Egentligen ättlingar i rätt nedstigande led ifrån vikingarnas fartyg. Ja, många undrar väl vad vi håller på med här egentligen. Alla ser att det är en båt naturligtvis. Men jag ska berätta lite grann om vad det handlar om. Vi är alltså framme nu vid det stora ögonblicket då vi ska skjuta ut henne. Man sa ju inte sjösättning förr i världen här i Roslagen. Man sköt ut båten, utskjutningen. Och hon kommer att gå i sjön, hoppas vi, precis klockan 1. Det är 66 år sedan en vedjakt sjösattes senast. Det är alltså 3 generationer sedan. Och på 3 generationer hinner mycket glömmas. Det finns alltså ingen sån här kvar och det mesta är bortglömt. Och vi har, några stycken har gått in för att återskapa en sån här vedjakt. Och det har varit ett mycket spännande företag som ni förstår. Vi har diskuterat, det har varit väldigt mycket spekulationer på om hur vi skulle sätta i Sofia Linnea. Och det är klart, det enklaste hade ju varit att anlita stora Nordbrok exempelvis och svingat henne i sjön. Men så det var inte roligt tyckte vi alls. Så att, och det var ingen utskjutning heller då, utan vi skulle skjuta ut henne. Vi har utvalt mycket kräset en gudfar för att starta denna utskjutningen. Och det är Carl Wistedt. Han är en skärgårdsbo, en urskärgårdsbo kan man säga. Han har levt hela sitt liv och försörjt sig genom att transportera varor från skärgården in till Stockholm. Mycket välkommen Carl.
Jag döper dig till Sofia Linnea. Må lyckan följa dig genom skärgården. Mina damer och herrar, hon ska nu gå i sjön. Men är ni säkra på att de kommer i sjön? Ja. Ja, just det. Det är ju faktiskt lika bra nu i alla fall som jag minns dem så här. Men det kanske inte är om jag får se honom. Var det fusk? Nej, det var korrekt. Vi trodde alla att det var fusk. Bruksanvisning på den här båten någonstans. Då ska ha man papper. Jag är inte klok som inte genomtänkt kanske. Babordshjulet sjunker betänkligt ner i underlaget. Så händer det som inte får hända. Einar, vad var det som egentligen hände? Det som hände var att sjöbädden som vi hade byggt upp, vad vi tyckte mycket omsorgsfullt, den höll inte. Utan babordshjulen sjönk ner och hon välte. Är båten skadad? Vi tror inte att båten är skadad. Vad vi kan förstå har ingenting hänt. Och vi har besiktigat henne invändigt och även rodret och vi kan inte se några skador. En bastant båt med andra ord. Ja, hon är ju mycket välbyggd och dessutom var det ett mjukt fall. Var det första provet? Det var första provet. En sån här tilldragelse lockar mängder av sjöfolk och sådana brukar ju som bekant inte bli stående handfallna i första taget. Och mycket riktigt, bara några telefonsamtal senare får man 60-tonnaren, kranen Lodbroks föregångare, att ändra kurs. Inom några timmar är han på plats för att hjälpa Sofia Linnea. Hur mycket kostar en aktie? En aktie kostar 5 000. Och vad är en aktie värd idag med tanke på det här? Ja, jag tror att den är högt värde för att det är en väldigt fin sak det här vi jobbar med nu. Och vi tror på det och vi får väldigt stor glädje av det. Du tror att den här malören inte påverkar aktievärdet? Nej, inte alls. Tvärtom. Det här kanske gör tvärtom. Att det blir ett styrkeprov på båten? Ja, det blir ett större intresse för det här. Så suger han tag om Sofia Linneas midja och under ledning av Mike Walder retas hon upp. Men det är långt kvar och inte förrän vid midnatt är hon helt flott. Nu ska Sofia Linnea boxeras till Hummeldal på södra Ljusterö för att riggas. En spännande färd i sommarnatten. Sofia Linnea sliter sig och man är nära att ramma en eka med ett förälskat par som kärleksrusiga driver på fjärden.
Och i Hummeldal väntar man oförtröttligt i ett annat rus. Inte förrän nästa morgon kan man för första gången se hur Sofia Linnea ligger på vattnet. Faddern, Carl Wistedt, blir nu värd för Sofia Linneas riggning. Och hans vik blir för några månader centrum för Roslagens sjöfolk. Riggning, arbete med mast och rundhult, stag, tågvirke, segel. Masten hålls på plats av det så kallade stående godset som ska stå i kanske 50 år. Det består av 6 stycken vant eller vajrar preparerade med vaselin och kära och klädda med sisalgarn, bomullsduk och sjömansgarn för att inte rosta. Bara några kilometer inåt fastlandet ligger det gamla Vira bruk, där järnhanteringen blommade med hjälp av valloner under tidigt 1600-tal. Där arbetar sedan i våras konstsmeden Kurt Wägert med Sofia Linneas alla beslag, som idag måste återskapas utan förebilder. This is the wrong angle, I can see that. Come up a little. Otherwise we're going to get the wrong angle on the wire. Well, I'll go and get another bolt. Oh yeah, we had this one wanted too, but we can fix it from here. Bit för bit förs riggens alla delar ombord. Okay, to the left, the other way, now in. Now, down, in. That's it. Right. Här prövas låsningen mellan undermasten och stången med det så kallade sluthultet. Det är den här ekpluggen som Mike skjuter tvärs igenom stångens fotända. Vanten förses upp till med öglor och ner till med jungfrur. Allt är så kraftigt dimensionerat att vart och ett av vanten ska kunna bära hela fartygets vikt. Innan man lyfter undermasten på plats trär man på de bångstyriga vanten. Kapten Jespersen, han med pipan, och hans män från Danmark är inhyrda av Mike som bär ansvaret för riggningen. Det finns inte så många kvar av dem som kan rigga fartyg av den här storleken och större. Ja, vi är inte så många. Det är väl en 75 personer i allt der driver helt professionellt med det, hvis vi ser internationellt på det. Så jag har haft uppgifter, inte bara här i Europa, men också i USA, hvor det är en rejsende business, kan man säga. Nu ska undermasten komma på plats. En gång en präktig gran på 30 meter, nu kapat till 20 meter. Med vant och beslag väger den ett drygt ton.
Enligt en gammal skeppsbyggartradition läggs ett mynt under mastfoten för att bringa lycka. Må detta mynt med Karl den 16 Gustavs bild bringa lycka. Får sätta lite mer. Start beredd nu. Start beredd. Håll. Kom ner. Upp. Ner. 4. Hon är där. Okej, hon är där. Hallå! En alldeles egen tradition under Sofia Linneas tillblivelse var att varje avslutad etapp skulle firas. Några dagar senare är det dags för den 12,5 meter långa stången att komma på plats. Lyftet sker med hjälp av ankarspelet, den stora muskeln ombord på segelfartyg. Med den kunde man lasta och lossa tung last. Förr reste man till och med undermasten med hjälp av ankarspelet. Ja, okej. Kan det klara sig? Jo, men det är det. Hvis snoben bliver skubbet ned, så ødelægger det benslet. Hummeldals lugna vik fick sällan masten att svaja. Men alla dessa småbåtar som fräste förbi utan hänsyn, de lyckades. Det är inte så lätt för Mike att dirigera trafiken både uppe i masten och runt om i viken. Okej. Så är det. Kan de på de der kindbakker, at de kommer firkantet igennem? Även stången ska stagas. 5 tunga vajrar ska upp och träs över toppen. Det är ett drygt jobb och efter några timmar byts man om. Sist ska sluthultet upp, det som kapten Jespersen håller i handen. Trots sin oansenlighet kommer det att bära upp stången och dragningen från 5 vajrar. Det är av ek förstås. Pass på, där kom sluthultet på plats. Och så samtidigt vride forstaget forefter. Så ska gaffeln ombord. Fyndigt nog har Börje sparat den naturliga rotförgreningen i änden för att gaffelklon, som den kallas, ska kunna gripa om masten. Och starkare blir det. Så tycker riggningsansvarige Mike Walder och Börje Dannefelt att det är dags att ta ombord motorn, seglen. Den här segeln är tillverkad av Websters Royal Navy Cloth nummer 4. Det är en linneduk. Men det finns en motsvarande material nu för tiden. Det heter Duradon. Och det tar inte emot fukt och det blir inte jordslag med den. Hur stor motor ersätter de här seglen? Ja, vi har ungefär 300 kvadratmeter segel på Sofia Linnea. Och när det blåser mellan 8 och 10 meter sekund, då gör han upp till 10 knop, man kan säga. Och 10 knops fart skulle kräva en 200 hästkrafters motor.
De gamla vedjakterna hade ingen lös barlast. Istället erhöll stabiliteten av vedlasten och av de vattensvällda tunga skroven. Sofia Linnea, som skulle gå utan last, måste öka sin stabilitet med hjälp av bly. Mellan varje spant travas här 12 20 kilos tackor. Sammanlagt för Sofia Linnea blir det cirka 5 ton. Börje Danfelt, troligen 92 kilo. Optimist. Tackar för Det komplimangen. räcker inte. Han väger 100 han också. Ja, det är 100 på. 102. 97 säger du, ja. Och nästa? 93. 93. 74. Fan, det stämmer ju inte. Jag har fel här. 178,5. Det stämmer inte. Förlåt, det är fel. 54. Summa 1048,5. Det stämmer däremot. 1 ton 48,5 kilo är viktväktarna i farten. Ja, vi gör ett krängförsök. Och avsikten med det krängförsöket är att få fram det aktuella tyngdpunktsläget på fartyget. Och det sker genom att vi sätter upp en pendel och ser vilket utslag pendeln gör för ett bestämt krängande moment. Man flyttar vikter ombord. Sen mäter vi djupgåendet och får då fram deplacementet. Med en förhållandevis enkel formel kan vi sedan räkna fram vikttyngdpunktens läge och se om den måste sänkas för att man ska kunna klara de krängande moment man sen verkligen kommer att vara utsatt för. Och det kan då ske på olika sätt, den sänkningen av tyngdpunkten. Det är det hela det går ut på. Alltså att bestämma fartygets tyngdpunkt helt enkelt. Ulf Beiner, det sägs att Sjöfartsverkets regler för seglande passagerarfartyg är så hårda så att de inte går att segla. Hur står det till med Sofia Linnea? Ja, dels kommer Sofia Linnea icke att segla som passagerarfartyg. Det vill säga hon kommer aldrig att ta över 12 passagerare. Sedan inom det område som hon ska seglas så kommer hon att klara sig rätt väl. Hon ska ju mest användas inomskärs i Stockholms skärgård. Och dessutom är det väl faktiskt så att våra krav är byggda för att vi ska kunna fortsatt bygga segelfartyg. Så att du har egentligen fel på varje punkt. Vi tar ju när man räknar dessutom hänsyn till segeltryck och sånt, och det är hon redan från början räknat som. De gamla visste vad de byggde och kraven då var ju egentligen ännu större, för då var det mindre livräddningsmöjligheter i skärgården. Att flytta vikterna ombord, jo, det är de här pojkarna som får gå fram och tillbaka många gånger innan ett medelvärde bestäms. Sofia Linnea får godkänt och är nu klar för sin jungfruseglats. Sommaren är nästan slut och man inväntar bara en lämplig dag för insegling till Stockholm. Så ligger hon för första gången på svaj, och där ute på fjärdarna ska hon snart visa upp sig under segel. Vi har gjort ett förslag, eller vi har bestämt följande. Mike är utsedd till att vara befälhavare ombord. Och det han säger, det gäller alltså. Och hans närmste man är Allan Palmer här och ger order om segelmanövrar. Eller hur va? Ja, det är vad han håller i. Och ingen rör några fall eller skot eller någonting utan att alla säger till. För det kan vara farligt. En måste hålla i detta. Sedan har vi då vår båtsman och lite allt i allo här, det blir Conny. Och du blir då närmast Allan här va.
vi har Karl som konsult allmänt här och Sigurd Johansson är vår chief steward. Börje Danfelt håller i navigationsdelen officiellt, så att säga. Och det är ju kända vatten för många här, men vi måste ha någon som vet hela tiden exakt vilken vass vi hamnar i. Vilken vass vi hamnar i, ja. Det ska inte vara någon halvflagg alls. Nu följer en helt unik situation. 12 man ska ut och segla med en fartygstyp som ingen, bortsett från veteranerna Harry Bergstedt och Carl Wistedt, någonsin har seglat. Alla är vana seglare och hemma i skärgården. Men riggen är något nytt. Vart går alla tampar och var sitter det och det skotet? Hur ska man snabbt hitta det om helvetet brakar lös? En halvtimmes genomgång och sen bommen dirkas från sitt viloläge på salongskajutan. Seglen hissas, seglen spänns och fylls varligt av vinden. Alla vi ombord känner en hisnande berusning, ett sug när Sofia börjar ta fart. Och alla känner att drömmen att åter få se en vedjakt under segel i skärgården i detta nu blivit verklighet. Men det dröjer inte länge förrän veteranerna Harry Bergstedt och Carl Wistedt blir så pass bekanta med Sofia Linnea att de kan upptäcka detaljer som skulle kunna förbättras. Det bromsar mera. Tittar man över ser man att det är motstånd här i halsen här. Ja. Men den här skulle jag vilja flytta ända hit. Harry Bergstedt. Och här som 20-åring 1947 på den allra sista vedjakten i arbete, Sofia av Länna, dokumenterad av den legendariske fotografen Julius Jansson, han som filmade Greta Garbo i Marit Stillers och Viktor Sjöströms filmer. Hur upplever nu Harry Sofia Linnea i jämförelse med Sofia av Länna? Det är en upplevelse att vara med om det här. Det är fantastiskt. Och få segla den här, det var ju en ännu större upplevelse. Hon skiljer sig helt ifrån Sofia av Länna. Sofia var i upplösningstillstånd. Hon var ju gammal, väldigt uppseglad. Den här var ju väldigt fint byggd och hon är fantastisk att segla. Det sista som kom, det var en låda cigarrer. Kan du förklara det? När det var tjocka så tände man den så kallade tjocka cigarren och drog några häftiga blås så att man fick en ordentlig glöd. Och så lyste man, beakta fönstret här ner på kompassen så man kunde avläsa den. Och det var ett mycket behagligt sken och gjorde att man inte tappade mörkerseendet.
Ett annat av Sveriges vackraste segelfartyg i vår tid, tremastade Big Bank-skonaren Marité, kommer Sofia Linnea till mötes för att hedra henne på hennes jungfruseglats. Allan, du seglar i vanliga fall Marité. Hur känns det att se din båt bli nästan förbiseglad? Ja, det är fantastiskt. Om hon är Sveriges vackraste stora fartyg så seglar vi på Sveriges vackraste lilla skuta nu. Och det här är en upplevelse. Och att vi seglar ifrån henne gör ingenting, det är bara roligt. Det här är en skärgårdsskuta, Marité, en havsskuta, så så här ska det vara. Jag känner för ett fartyg som för en människa. Jag kan tycka det är ett underbart fartyg. Jag tycker att det är en förfärlig skapelse. Och det ena gör mig förälskad och det andra ger en viss, inte aversion, men någonting som jag tycker inte att det värmer hjärtat. Men det är som alla de här båtarna som vi gjorde. De är snälla, det är en snäll båt. De är som kor och hästar. De är varma och snälla. Ett segelfartyg är inte ritat av man. Det är naturen som bestämmer. Det är en konstverk. Det är en transportmedel också. Det är en fungerande, levande konstverk, tycker jag. Ja, Allan. Ska vi ta lite till, eller hur? Ja, okej, fint. Nu vill man se vad Sofia Linnea går för. Det blåser rätt friskt, men toppseglet på 42 kvadratmeter måste man prova. Okej, ta hem på... Nej, loss på foten. Okej, foten hem på giggtåget bara. Jag hjälpa ner lite. Oron för att Sofia Linnea inte skulle klara den kraftiga vinden med alla segel uppe förbyts i glädje och beundran. I byarna skjuter hon fart som tangerar 10 knop. Inte dåligt för en arbetsbåt som liknats vid häst och ko. Man undrar, vad var det egentligen som fick det här projektet i hamn? Ja, det hjälper många kunniga människor och det gäller ju att fokusera dessa nästan till en laserstråle så att det blir en väldig effekt på det. Men är det någon som kan tända entusiasmen så är det obegränsat nästan vad man kan göra, tror jag. Och det är ju denna entusiasmen som har varit den stora överraskningen och drivfjädern i hela detta projektet. Som är en bieffekt som är minst lika väsentlig som själva fartyget.
Så här efteråt kan man inte låta bli att i tanken återvända till båtbyggarna själva. Var de alls medvetna om vilken marinhistorisk kulturgärning de utförde när de byggde Sofia Linnea? Jag tror inte vi har tänkt på det någon gång. Den enda vedjakten i världen. Ja, men ja, det är ett jobb.